Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Det är så här att ni kanske tror att det är en RIP januari som är på gång, men det är det inte. Men det är nämligen så här att för varje gång jag dör så måste jag fylla på eller köpa V-Bucks. Jag måste köpa 13 500 V-Bucks eller vad det nu är och fylla på för varje gång jag dör. Och ni fattar, det här är RIP, RIP, RIP. Så jag rekommenderar ingen att köpa V-Bucks, ni som kollar på detta. För man blir inte bättre på spelet, utan nej, låt mig köpa det. I alla fall, gillar ni det jag gör, tumma jättegärna upp videon, subscribe på kanalen. Och vill ni supporta mig extra mycket, så använd gärna Creator Code Kebab i toppen, för det hjälper mig väldigt mycket. Och tack vare ni som använder Code Kebab som gör att jag kan göra såna här typer av videos. Men nu hoppar vi in i videon, ha det fett, hej. Okej allihopa, vi har samlat här idag för att göra någonting riktigt roligt. Det är så här att jag ska göra en riktigt dum idé och rolig idé kanske. Men jag ska köra, för varje gång jag dör i Fortnite så kommer jag ladda på V-Bucks med 13 500 V-Bucks. Så skulle jag dö så lägger jag alltså 759 spänn på att köpa V-Bucks. Skulle jag dö en gång till så kommer jag lägga ytterligare 759 spänn på att köpa V-Bucks. Dör jag en tredje gång så kommer jag lägga till 759 spänn igen. Och så går det så här om och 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 om igen. Tills jag vinner. Eller tills jag blir banned. Jag vet inte. Är detta en dum idé eller? Det känns riktigt dumt. Om jag ska vara ärlig. Så jag har en fråga till er. Ni ser ju här uppe nu att jag har 1600 V-Bucks. Hur mycket V-Bucks tror ni att jag kommer att sluta upp med när denna videon är slut? Skriv det nu. Vad tror ni? Alltså jag tror typ 60 000. 60 000 V-Bucks. Så ja. Vi kör igång direkt. Okej allihopa, då kör vi här då. Första gamet på rakning. Hur många vet, hoppas att jag aldrig kommer vinna. Jag var helt ärlig nu. Hoppas ni att jag inte kommer vinna för att jag ska köpa så mycket V-Bucks som möjligt. Jag tänker jag landar lite hot drop första gamet för jag hade lite mer spännande. Jag ska inte gå här maska. Det hade ju varit lite lull. Vi sätter oss här och campa lite. Vänta, sa inte jag precis att jag inte skulle campa? Jag har inte meningen att jag ska campa. Jag behöver bara fylla på min då. Men alltså, kan jag få något vettigt? Där, shotgun. Boom, kör vi. Bollar. Ni har bollat folket. Ha! Vad händer om jag aldrig skulle vinna? Alltså det här kit. Jag tänker så här, kan detta gå? Kan denna idén sträcka sig hur långt som helst? Att jag kan, alltså kan jag förlora typ 100 gånger och köpa 700 eller lägga in 700 spänn för varje gång jag dör? Alltså kan det gå så långt, eller finns det någon maxgräns? Eller finns det ingen limit? Ja, det måste ju finnas någon limit. Vem kom på denna idén annars? Någon limit måste ju finnas. Dumman, vem är dummare? Så jag har inte spelat för hela dagen heller, så jag är ju trash just nu. Ja, jag hatar den buggen att de svävar. Är max 100k? Men alltså, kom hit istället för att stå där. Ja, alltså de är så lökiga. Jag kommer inte ens in. De står ju bara med sin jäkla sticky granad. Låt mig komma in och kötta istället. Vad är det här? Ska de stå och campa på taket? Jag har inte ens sett någon människa. Nu kör vi. Fan. Första killen kommer här allihopa. Har jag mats? Hit i mats. Alltså jag dör. Jag dör, jag dör. Jag dör. Jag är död. Det är 100 pers på mig. Nej, jag känner det här är riktigt... Det här är riktigt trip. Nej, ska vi skita i detta? Jag tror inte det är en bra idé. Det känns inte så bra att jag landade hot drop. Jag gjorde ingenting. Wow, jag måste... Vet ni vad jag måste hämta? Kan ni gissa vad jag ska hämta nu? Jag har inte ens förberett med det. Jag ska hämta plånkan. Okej, plånkan är här. Hemliga plånkan. Då går jag in här då. V-Bucks. Kom ihåg detta. 1600 V-Bucks. 13 500 per chase. Där har vi det. Där laddas det på. Ni ser att det laddas. Och där har vi det. 15 100 V-Bucks. Första, andra, tredje såld till Kebbe. Vad säger vi om det då? Ah, det svider i plånkan detta. Ja, jag antar vi kör igen. Hur fan alltså. Okej allihopa, då kör vi här då. 1500 V-Bucks. V-Bucks, fattigare. Eller kan man säga, man kan väl säga plus 1500 V-Bucks. Eller 13 500, eller 13 700. Men minus 759 spänn. Vi borde ha en counter på plus och minus. Där man går plus i V-Bucks med minus i pengar. Det är lite kul. Nu vill jag gärna inte dö ASAP. Nu landar jag i 30 plus
staden. Nej, just det. Det är inte 30 plus, det är väl 70 plus. Det är jag, Junessi, som landar här. Okej, jag behöver vinna. Noll shields. Alltså jag kommer fan dö igen. Kolla nu här när jag dör igen. Kan man få lite shields eller? Så, kvastarna är kvar. Nice. Lite moving. Nej, fan, inga lådor. Vad har hänt med Frenzy? Har det blivit trash? Den tar vi. Vi huttar den så. Boom, boom, boom. Okej, och där var inte ens en fiskspan. Vad är det som händer? Vad är det med spanen? Okej, allihopa. Vi behöver lite taktiker. Tycker ni jag ska gå och campa lite eller ska jag köta på? Ni får välja. Jag tror jag kommer vinna när jag har typ 60 000 V-bucks. Ska jag gå och köta? Det är klart ni vill att jag ska gå och köta. Det är ju bara för ni vill att jag ska dö ju. Men om man är i sin prime, då dör man ju aldrig, eller hur? Och det är ju. Och det vet vi om sen innan. Okej, jag har nog inte ens träffat den enda spelare idag. Första killen för dagen. Let's go. Det är lika viktigt som grönsakerna på tallriken. Här har vi en till. Andra killen för dagen kommer här. Så, let's go. Tredje killen kommer snart. Nej, det är en freaking dynamo. Åh, nej. Alla dynamos är plebs ändå. Alla dynamos är plebs. Uh-oh. Ja, just det. Kom då då. 100. Nej! Nej! Fan med! Ja, hur summerar vi detta? Innebär det att jag ska köpa 13 500 V-bucks till? Ja, vi köper det då. Då gör vi det. Så ja, då laddas det på igen. 28 000 V-bucks minus 1500 typ plus 27 000 V-bucks. Då kör vi igen. Alltså, där är det. Okej allihopa, tredje gamet då. 27 000 V-bucks minus, än så länge, 1518 kronor. Eller vänta, 27 000 V-bucks plus 1518 kronor minus. Och nu är det dags. Det är dags. Igen allihopa. Vad tror ni då? Kan jag vinna? Kan Kebbe vinna i Fortnite 2023? Det är frågan. Har ni sett mig vinna 2023? Härliga vapen. Det är klart ni har gjort det. Alla har väl sett mig vinna 2023. Det var ju det dummaste jag har frågat. Jag vinner väl var annat game. Har ni inte sett att jag har 7 wins denna säsongen eller vad det är? 7 eller 8 wins denna säsongen. Förstår ni hur bra det är? Alltså det är hur bra som helst. Det är hur jäkla bra som helst. Har någon av er mer än det eller? 7-8 wins. Nej, jag tror inte det. Och jag ligger ändå i fas med Crown Wings. För där har jag fortfarande noll. Okej, vi tar upp sticky grenade-skiten. Jag ska med abusa den. Vet ni vad abusa betyder? Det kan vara dagens svåra ord. Om man abusar något. Det betyder att man... Ja, hur fan ska man förklara det? Nej, jag vet inte ens själv hur jag ska förklara det. Ja, men överanvänder. Jag överanvänder sticky grenade-launchern. Vilket kommer resultera i att den snart kommer bli borttagen. Det betyder typ att man fuskar med. Alltså, man fuskar... Alltså, typ... Om man hittar en glitch, så kan man abusa glitchen. Det är att man överanvänder glitch. Nej, jag vet inte. Det var dåligt. Här har vi dagens gamens första kill. Men skit då. Herregud. Sås på perran. Då var han död. Oh my god. Jag är död. Jag behöver game time här. Alltså du skämtar. Alltså nej, det här kan inte vara sant. Varför kommer det 3 pers på mig? Jag liksom landar i världens... Jag landade på stället Fortnite-anställda glömde. Okej? Okay? Ingen bryr sig om där jag landade. Men fan ska det landa 3 pers på mig? Uff, det här svider. Det svider i plånkan detta. Är vi helt 100 på detta att jag ska köpa för en tredje gång? Har vi kommit till den nivån? Borde inte jag ha någon typ tidsbegränsat skydd in-game? Att dör jag inom en minut så är jag safead. Jag var i det gamet i en minut. Nej, jag antar. Rules are rules. Tredje gången gilt. Purchase. Ja. Vad är det? 42 000 V-bucks. Fan. Wow. Aj, alltså. Allihopa. Jag rekommenderar ingen att göra detta hemma. Okej? Okay? Jaha. 70 plus stället som vanligt. Hur mycket ligger vi nu på? Vad säger mattetalet? Hur mycket plus och minus är det? 2277 kronor minus plus 40 500 V-bucks. Här har vi första killen. Let's go! UBX favoritvapen. Kan jag få några vettiga vapen nu så jag faktiskt kan gå och fightas på riktigt? Lite vettiga vapen och lite vettiga mats. Har jag ens fått en shotgun en enda gång? Har ni sett mig ha en shotgun under de här gamesen? Alltså jag tror fan inte det. Så, då har vi kvasten. Den är obligatorisk. RPG slänger. Jag kan inte sjunka till UBX nivå. Jag tänker fan inte gå runt och hålla en RPG. Någon måtta får det vara, eller hur? Vi alla borde boykotta RPG. Och boykotta betyder att man... man struntar i det helt enkelt. Hitta en shotgun så jag kan gå och kötta lite. Det är klart man inte använder RPG. Alltså RPGen är ju sämst nu dock. Om man jämför med vad sticky grenade är. Ja, sämst är vi kanske att ta i. Men alltså sticky grenade är ju så mycket bättre än RPGen. Vad pekar han på? Han pekar hit.
Ja, men alltså, snälla, lägg inte in massa DMR-skit i lådorna. Ut med en shotgun. Hur ska jag annars kunna visa vem som bestämmer här? Där har jag en tack dock, men det får duga. Nu drar vi. Vi drar in här och visar. Är ni taggade på Kebby in Prime? Måste ni ha snabbt nu. Nu är det fokus allihopa. Third party. Nej, men alltså, riktigt. Vad är det här? Varför sitter de och campar events? Nej, alltså den här idén. Vem kom på denna idén? Alltså på riktigt nu. Alltså hur kan jag dö så snabbt? Så, boom, boom, så. Då sitter fan i mig och campar events. Oh my god. Har någon sympati eller? Borde inte jag få fritt game? Jag borde ju få en livlina. Får jag göra det? Får jag en livlina? Om jag bara ringer någon random person på min telefonlista och så frågar jag personen som svarar så här: får jag en livlina? Ja eller nej? Och så ska den då svara ja eller nej. Och beroende på vad den svarar bestämmer. Utan att den vet om att jag ringer. Okej? Okay? Är det en bra idé? Ja, okej. Okay. Då kör vi då. Fan, ska jag ringa? Inga kompisar. Okej, okay, jag vet vem vi kör. Kommer ingen svar. Okej, vi kör nästa. Alltså, ingen svar mig. Alltså, jag svarar ingen mig allihopa. Han svarar inte. Han sitter och kollar på mig. Kolla. Ser ni ner här nu? Han sitter liksom och kollar på mig där. Han kollar på mig, men han svarar inte. Emil svarar inte. Okej, skit i han då. Jag svarar ingen. Här, William ringer vi. Hallå? Hallå? Hallå, vem är det? Är det du? Är det du? Är det du som är kebab? Är det du som är kebab? Nej, ska jag bara tja. På riktigt? Ja. Tjena. Tjena mannen, läget, ja. Bra. Nice. Jag har en viktig fråga till dig. Okej. Du måste svara ja eller nej. Ja. Du avgör allting nu, okej? Ja. Och du kommer med på YouTube med, okej? Ja, på riktigt. Ja, det beror på vad du svarar. Får jag använda en livlina? Ja eller nej? Det var fel svar. Nu kan du inte vara med på YouTube. Men vad fan? Nej, skojar. Det var rätt svar. Du är med på YouTube. Ja, ja, det är du. Oh my god. Oh my god. Nice. Helt seriöst. Ja, helt seriöst. Du räddade mig. Så du är med. Det är klart du är med. Innebär det att jag fick ett extra liv? Fick jag ett extra liv nu så jag slipper köpa? Jag fick ringa en person. Jag ringde typ 7-8 olika. Och det var en som svarade. Och det var han. Jag glömt vad han hette. Jag vet inte ens vad han hette. Fan vad nice. Då kör vi då. Men jag får bara en livlina, eller hur? Okej, allihopa. Då kör vi ett nytt game här efter att jag fick livlinan. Och jag får bara... Det var den enda livlinan jag fick ringa. Så jag får inte ringa folk nu mer. Det var den enda. Och han visste ju inte vad det var för typ av livlina. Alla devs jag får härdan efter så kommer jag inte få använda mer livlinor. Det var en engångshändelse. Och allting hängde på han jag ringde. Jag har glömt vad han hette dock. Var det William? Hette han det? Alltså jag hör så mycket shit här, men jag vet inte vad som händer. Surprise! Ja, det är fuskskinnet. Kommer någon ihåg fuskskinnet? Det var OG som kommer ihåg det. Så den här tjockan är suger. Men alltså, hur kommer han igenom en fullbyggd trappa? Jag fattar inte. Hur kommer han igenom där? Jag är liksom mil före han. Alltså, Fortnite vill ju inte att jag ska klara detta. Fortnite vill ju att jag ska köpa 100 000 V-bucks just här och nu. Det här är givet. Jag dör på sådana bullshit-grejer. Jag dör av folk som campar events. Jag dör av att det landar 30-11 000 pers på en jäkla hemlig ö som ingen vet om. Jag dör av att någon hoppar igenom min trappa. Så det är bullshit. Det blir att köpa 13 500 till. Där har vi det. Det är uppe på 55 000. 55 000 V-bucks. Japp. Okej, allihopa. Vad vill du, va, lilla pleb? Vad fan. Uh-oh. Just then we got a problem. Okej då. Det är nytt game. Shit, det blir fight direkt. Jag hann inte säga hur mycket minus jag ligger på. Fattar inte vad det är för jäkla vapen jag får de här gamesen. Alltså det är helt sjukt. Kan jag få något vettigt vapen eller? Det är inte konstigt. Jag dör hela tiden. Får den här jävla trash shotgunen med. Vad låg vi nu då? Minus 3037 kronor. Men plus 54 000 V-bucks. Det är så det ser ut just nu. Men frågan alla ställer. Ska Kebbe lyckas vinna? Vad tror ni då? Kommer vinna? Här ett svett. Han vill jag döda. Han vill jag döda. Dö med dig idag. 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 Ännu mer.
idag. Jag behöver heals. Okej, vi är Gucci. Nu behöver jag fan spela safe här allihopa. Alltså är det bara jag som tycker denna shotgunen är trash? Det var nice när den kom, men nu märker man ju att det krävs ju verkligen att man siktar in på folket. Alltså man kan ju inte no-scopa med denna shotgunen. Man måste ju verkligen scopa för att den ska träffa rätt. Och det är ju det som gör att den suger. Det är som en heavy. Det är mycket gnälla piloten. Det är sant. Här har vi en kill. Där ja. Jag missar den. Jag är pleb. Plebeam. Den missar jag inte. Måste ladda. Rakt i facet. Död. Har någon droppat en oladdad pump? Varför har de gjort så? Så ja. Det här är kanske gamet jag vinner. Cracked. Cracked igen. Men alltså. Det är så här. Uh-oh. Det är ont. 60. Inga mats. Jag måste dra. Men alltså vad är det för träd jag hoppar in i hela jäkla tiden? Måste. Du måste skämta med mig. Jag dör. Där dör jag. Åh, de jagar ju mig. Varför är det 20 pers som jagar mig varje game? Kan de inte gå på varandra? Alltså ser inte de varandra? Utan alla ska gå efter mig. Det här svider. Ja, det här svider. 13 500 V-bucks till. 759 spänn. Alltså, wow. 69 000 V-bucks. 69 000 V-bucks. Det var det jag gissade på. Att jag skulle få 60k någonting innan jag vann. Så att nu är ju sanningens ögonblick. Nu kör vi ett nytt game här då. Och just nu 67 500 V-bucks plus. Men minus 3795 kronor. Så det här är ju riktigt rip. Nu hoppas jag att jag kan vinna. Lama med. Fan vad gött. Alltså det här är gamet. Jag känner det på mig. Är det en sniper han har eller? Nej, jag har ett semisvett. Ser typ ingenting här. 90. Död. Så ja, jag borde inte vara här. Jag ska ta han. Oh my god. My god. Det här är sweatsen. Men alltså, jag blir ledsen. Jag blir ledsen. Han kommer in i mig. Han kommer in i mig. Varför skulle jag gå till världens svettpersoner? Vad hände med tiden man mötte Gregor och Gregor 4 år och Liam 3? Nej, nu möter man fan bara massa P12. Alltså, det här är rip. 13 500 V-bucks till. Och där har vi det. Kaching. 82 000 V-bucks. 100k var ju maxgränsen. Men alltså det är lite att det kommer bli upp dit. Alltså det här är wow. Okej allihopa, nytt game, nya möjligheter. Vi ger inte upp här på Keb AB. Det börjar starkt här med massa DMRs. Just nu så ser det ut så här. 4554 kronor har jag alltså köpt V-bucks för just nu. Men jag har fått 81 000 V-bucks. Det känns fan lite rip. Isabel, jag har lagt in 4554 kronor på V-bucks. Det var jäkligt dumt. Och det är inte över än. Så det kan bli mer. Titta på den här campan så dör jag. Okej, vi smyger på han. 70. Jag vågar inte springa in här. Jag är sandwichad. Oh my god. Ni ser ju. Så fort jag ska göra någonting. Ja, men då hamnar jag fan emellan två pers. Jag hamnade i en box. Och på andra sidan var en annan. Det är typ som om jag har maximal otor idag. Jag är död. Ja, han hoppar in i boxen. Alltså nej, alltså jag kan inte spela idag. Det här har gått över gränsen. Det går inte. Jag dör och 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 dör. Jag måste hålla mig till skybases. Fan med. Nej, min skär då. Okej allihopa, där dog jag ju. Men vi har technical issues här på Keb AB. Vi hade ju maxgräns. Skulle jag komma upp över 100 000 V-bucks så skulle challengen automatiskt bli avslutad. Men nu när jag skulle köpa ännu fler V-bucks så hände det här. Här ser ni, jag var tvungen att futta med mobilen eftersom
som man inte kan futta på datorn. Här ser ni, sorry but your account is not able to make a purchase. Please wait 24 hours and try again. KFC kebab. Och det här har jag ju suddat över för det är en massa, ja, mina uppgifter. Det gick alltså inte att köpa 13 500 V-bucks igen. Jag ser mig priset 759. Det gick inte. Och den här la jag in i Photoshop för att kunna rita över. Så att ni inte tror att det här är fake på något sätt. Så att där är alltså challengen avslutad. Ofrivilligt. För att jag inte kan köpa mer. Jag har blivit köpbannad i 24 timmar. Jag la alltså 4554 kronor på detta och fick då 81 000 V-bucks. Och sen blev jag köpbannad i 24 timmar. Så där har vi det. Det här kändes väldigt ripp att göra. De här V-Bucksen kommer ju vara här i många, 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 många år. Kommer de ligga på mitt konto. Jag rekommenderar ingen som kollar på detta att köpa V-Bucks. För det är onödigt. Eller hur allihopa? Men vill ni supporta mig dock så får ni jättegärna gå in i itemshoppen. Gå ner här i supporta creator code och skriva in kod kebab. För det hjälper mig väldigt mycket. Och tack till er som använder kod kebab. Det är tack vare er som gör att jag kan göra sådana här typer av videos. Vi ses så hörs i nästa video. Ha det fett. Hej.